Bebisar och välkomna tillbaka till en ny video med mig, Fröken! I den här videon så tänkte jag testa USA-godis. Jag har varit och handlat lite USA-godis här, så att jag tänker att ni ska få testa allting med mig. Jag har faktiskt inte testat någonting av det här innan, så att det ska bli superspännande. Jag har bland annat lite dricka här, jag har lite bakelser, godis, chips och lite krämiga saker här. Okej, men ska vi börja med en dricka kanske, så jag kan ha någonting att dricka medans. Jag tänker att vi kan testa någon som faktiskt kan vara god. Fanta blåbär. Fanta berry. Då är det Fanta med bärsmak. Det ser ut som blåbär och typ av hallon eller rusbär eller så. Jag tänker att vi testar den här. Fanta bärsmak. Spännande. Vi kan lukta på den här. Den luktar jättemycket Red Bull blåbär. Ska vi se om den är god. Alltså den luktade mycket godare än vad den var. Den smakade inte jättegott. Smakade Fanta med blåbär. Inte supergod faktiskt. Det smakade bara en möglig Fanta eller något. Kanske jättegott med is på sommaren. Men jag var inte ett jättestort fan av den här. På en skala 1-10 då skulle jag ge den här kanske en 3. Den var inte så hemsk, men det var inte den godaste Fantan jag druckit. Okej, okay, let's go. Jag tänker att vi kanske kör en sån här. Red Hot Cinnamon Flavored Candy. Okej, men det här är någon stark sak som smakar köttbulle. Köttbulle. Kanelbulle, såklart. Cinnabon är kanelbulle och inte köttbulle. Jag är jättenervös, jag gillar inte ens stark. Jag är ganska känslig för stark, så att det här kan gå ut för. Så att den har ju massa eldflammor på sig, så att det här känns inte bra. Nu är jag skitnervös faktiskt. Står det någonstans hur stark den är? Nej, det lär vi märka. Då tänker jag att vi testar en liten sån här. Skulle man bita på? Åh, för fan äcklig. Nej, gud. För det första, den smakar inte kanelbulla. Den smakar pepparkaka. Stark pepparkaka. En hård konsistens som är typ som en godis som fastnar i tänderna. Smakar stark pepparkaka. Den var inte jättestark. Den ser mycket farligare ut på förpackningen än vad den faktiskt var. Alltså det var absolut inte illa. Alltså den var ändå helt okej. Så att jag skulle typ säga 5 av 10. Åh, för fan äcklig. Nej, gud. Jag tänker att vi går över på någon chips-snacks-grej. Det står ju till och med här på spanska eller vad det är. Att den är stark. Så att den här känns lite läskig. Det är då nachochips som är rullade och smaksatta helt enkelt. Det är lime och chili. Och de ska tydligen vara superstarka. Fuego betyder starkt. Oj, de luktar starkt. De luktar starkt. De ser ut så här. Så det är korvar typ. Let's go. Jag är fan asnervös! Oj. Vad de smakar mycket lime. Oj. Ja. De var starka. De var väldigt starka. Fast det är inte av en starkhet som jag tror att många, alltså folk som gillar stark mat kommer nog inte tycka att det här är så jobbigt. Men det är, alltså den är stark. Så att en halv räcker för mig. Jag hade inte kunnat sitta och äta det hela paketet. Men smaken var ändå, vad heter de här? De heter typ Doritos. Smakar typ som dom lime smak. Så det var ingen märkvärdig faktiskt. Jag ger dem faktiskt 6 av 10. Smaken var god. Lite för starka för min smak bara. Jag köpte sådana små förpackningar på de här Twinkies. 2 stycken. En i jordgubb och en i choklad. Vi börjar med chokladen. Ser ut så, ska ni se. Ska vi se den. Vad goda alltså. Smakar rulltårta. Kladdar jag över macken. Nej, smakar rulltårta, men jag har svingboda faktiskt. Ja, den här var faktiskt, alltså den smakar exakt som en rulltårta som man köper på Ica Maxi eller Coop eller vad som helst. 7 av 10 får den här. Jag hade lätt kunnat sitta och käka den här. Jag tänker att vi kör en dricka till på en gång, jag är supertaggad. Jag tycker vi kör den här Mountain Dew eller vad de heter, med melonsmak. Ser den ut så där. Väldigt fin burk faktiskt, måste jag säga. Let's open. Okej.
Den luktar melon. Vet fan vad jag tycker om den här. Den var godare än Fanta blåbär eller vad det var. Men den var inte jättegod heller. De smakar inte jättemycket. Den här smakar väldigt mycket saltningsmedel jämfört med den andra skulle jag säga. Jag skulle inte ha köpt den här om den fanns i butik. Då får jag här 3 av 10 som Fanta blåbär. De här var lite för söta för min smak. Vi har en Warhead med suräpple. Så att den kommer säkert vara svingod. Vi tar den om en stund. Då har vi de här då. Ser pinnen ut så här. Då testar vi då. Det känns som att de här kommer goda. Mm, de här. Det här är ett bra snacks en fredagkväll, för det är inte för mycket. Det här är perfekt. Svingoda. De här hade jag lätt köpt. Det var svårt. Det känns ju inte som att något kommer toppa där. Jag kommer faktiskt ge de här en 9 av 10. Det hade varit 10 om de var lite mer salta, så typ som Marabou havssalt. Det var lite för söt för min smak. 9 av 10. Svingoda. Jag glömde testa den andra smaken på den här Twinkie-grejen. Så att jag tänker att vi kör den här. Det är jordgubbssmak. Den ser ut så här. Ska vi se den ut i. Den är geggig. Okej, då ska vi testa den här. Jag är inte ett jättestort fan av jordgubb. Och inte för så här bakelse här. Så vi ska se. Nej, den här var inte god. Nej. Nej, åh fy. Nej, den här var inte alls god. Nej, den där var faktiskt inte alls nice. Den får 1 av 10. Den hade jag nog aldrig köpt och den hade jag inte käkat igen. Jag tänker att vi kör en dricka nu. Då har vi Fanta Peach. Let's go. Hon i butiken sa om man gillar persika så kommer man tycka om den här. Och jag gillar persika så att jag borde tycka att den här är god. Ska vi se. Den här är faktiskt god. Den här med is på sommaren. Supergod faktiskt. Den här hade jag lätt köpt igen. 9 av 10 faktiskt. Den tror jag kan vara svår att slå. Här är mina fredags. Kommer jag på riktigt den här 9 av 10? Får jag ändra? Okej, ja, bra. Det här hade fan varit ett bra fredagssnack till mig. Båda 9 av 10. Okej, då testar vi den här. Men alltså det här är någon så här kräm man ska dricka. Det här känns inget bra. Brain Blasters med Z på slutet. Det är en 2 av 5 i sur skala. Och det är smaken äpple. Så att vi testar. Den här är också vegansk. Ifall någon suger. Nej men vad äckligt, jag spyr. Nej! Konsistensen är ju vidrig. Alltså, om vi ska vara så. Alltså, vem gillar? Alltså, det är ju liksom som en kräm. Den smakar exakt som någon godis. Fan. Vad smakar den som? Smaken var god. Alltså det är, jag gillar surt. Men konsistensen är jag faktiskt ingen fan av. Så att i helhet så får den här faktiskt en 4 av 10. Pop Rocks. Antagligen sådana som poppar i munnen. Smak av grön äpple. Då så. Då testar vi. Sådana här är ju faktiskt ganska läskiga när man lägger dem i munnen. Så jag smälla. Och så. Alltså, grönt äpple, den är ju alltså god liksom. Jag hade dock, jag vet inte varför jag förväntade mig att den skulle vara sur. Den skulle vara surt äpple. Men den var inte sur. Så att, ingenting speciellt med den här. 4 av 10. Jag hade nog inte köpt den och bara suttit och käkat. Hade man fått med en klubba hade det nog varit annorlunda. Jag tänker att jag vill köra den här. Pringles, som de flesta vet vad det är. Men det är med tacosmak. Mexican style chili taco flavor. Jag vet inte. Fan. Jag gillar ju Pringles i vanliga fall. Så att jag hoppas att... Oj vad den luktar. Den luktar tacos. Det var faktiskt inget fel på den här. Alltså den var god. Nej men den här får faktiskt en 7 av 10. Den var god. Smakade lite salsa och sen smakade lite köttfärs på slutet.
Så den smakade ju tacos. Så att de har lyckats med den smaken faktiskt. Warheads Extreme Sour Hard Candy. Så det är en stark jävel. Det är såna här små grejer. En vattenmelon tror jag fick. Åh fy fan, vad sa du? Åh herregud. Åh fy fan. Jag hade inte förväntat mig att det var så här sur. Aj. Åh fy fan, vad sa du? Nej, jag är ganska svårt för så här sur. Det här var inte jättekul faktiskt. Det är ingenting som man sitter och bara snacksar på. För det var faktiskt jobbigt. Smaken var svingod. Hade den varit lite mindre sur så hade den varit perfekt för mig. För den var så pass sur så ger jag faktiskt den här kanske en... Nej, men jag ger den en 6 av 10. Lite för sura, de var fan extremt sura. Men den heter ju Extreme Sour så att, vad hade jag förväntat mig egentligen? Ska vi hoppa över på den här som jag tror är svingod. Det är en Reese's. Det ser ut som en bar. Lunch. Mm, alltså, den smakar Reese's, men vanliga Reese's är mycket godare. Det är ingen märkvärdig, den smakar som en Reese's, fast en bar. Alltså den var god. Den här får en 6 av 10. Lite för söt, en vanlig Reese's är mycket godare. Det gör du fräggis nu, ska behöva ringa du, Det blev en lite mini konsert här för er som inte har sett mig live. Whoppers. Det ser ut som någon typ av Maltesers, vi ska få se. Testar vi. De var inte jättegoda. De smakade inte som Maltesers. Det var lite mer som att det var typ en maräng i mitten. Så det smakade typ maräng med choklad runt om. Kanske några stycken kan man käka, men inte ens många. En trea av mig. Okej, vidare till nästa. Jag tänker att vi ska testa faktiskt den här drickan först. Jag vill spara den bästa, eller förhoppningsvis den bästa, till sist. Så jag tänker att vi testar en Dr. Pepper Dark Berry. Vet inte vad Dark Berry är för något. Men ett mörkt bär antagligen. Så kanske blåbär, krusbär, hjortron eller något. Skål. Den smakar typ ingenting. Den smakar ingenting. Nej, den här smakade faktiskt ingenting. Så att jag är ganska besviken på den här. Så att den får en 1 av 10. Nu vill jag testa Milk Duds. Candy made with chocolate and caramel. Den här. Jag testar. Oj. Men gud vad segare var. Samma seghet som Dumle. De smakar typ Dumle också. Ja. Alltså det är en sämre version på Dumle. De var faktiskt inte så dumma. Jag hade lätt kunnat sitta och käka de här. 7 av 10. De var faktiskt nice. Så de hade jag lätt kunnat snacksa på. Pop-Tarts som är i kanelbullesmak. Hon i kassan berättade för mig att amerikaner brukar käka det här till frukost. Så de brukar rosta dem i rostbröden. Brödrosten menar jag. De brukar rosta dem i rost... De brukar rosta dem i brödrosten. Så att jag tänker att jag kör likadant helt enkelt. Luder, vem är det som dricker mest? Jag kan se att du vill ha mig. Farmor, brudar, de är alltid bäst. Du är som en dana häst. Woo! För jag kan faktiskt se dig när du rullar fram i skeban din utan någon skam. Så här. Okej. Då ska vi testa här då. Så att om man drar isär den så ser det ut som en kanelbulle i. Ska vi se, jag bryter av den bit här så testar jag. Alltså, smakar ju absolut kanelbulle liksom. Skulle nog inte göra som amerikanerna och käka det till frukost. Kommer nog inte käka några fler av den här. Den var inte jättegod, men den var absolut inte äcklig heller. Denna kommer att få en stark 3 ändå. Då kör vi en Hershey's eller vad de heter. Strawberries and cream. Ser ut som att det ska vara att den är doppad i glass. Jag har testat den vanliga, den som är vit choklad. Cookies and cream eller vad den heter. Men inte en strawberry. Så det här kommer bli spännande. Smakar jordgubbsglass. Det här blir faktiskt ett nej för mig. Jag gillar faktiskt inte jordgubb så jag vet inte varför jag tog om den här. Det fanns en chokladmint också. Men dumt val att ta den här. Jag gillar inte jordgubb så att den här kommer få 1 av 10. Okej.
Nu testar vi den här då. Razzles Tropical. Då finns det ananas, jordgubbanan, tropisk, tangerine, vad är det? Mandarin eller kiwi lime. Så först är det här godis och sen när man kommer längre in så blir det tuggummi. Yeah. Filma här på något. Fan! Tänk om jag hade dött. Okej, men jag känner för en kiwi lime faktiskt. Alltså, vill jag tugga mig så går jag nog till affären och köper extra eller något. Jag köper nog inte den här om jag vill tugga mig. Men kul att testa. De smakar som de här godisarna i tuggummiautomater. Så gillar man dem, gillar man de här. 2 av 10. Det var inte de godaste tuggummin jag käkat. Snowballs ska vi testa. De är jättesquishy så att de här kommer inte jag tycka om. Jag vet det redan. Det är ju kokosnöt, marshmallow, choklad, krämig fyllning. Om ni kan se här så går det att squishy squishy, men den kommer tillbaka på sin plats ändå. Ska vi se hur den ser ut i. Den kanske är mycket godare än vad den ser ut. Jag kan säga direkt att marshmallow, den här rosa grejen, runt om förstör ju allting. Annars smakar den exakt som rulltårtegrejen liksom. Det är bara att det är kokos och marshmallow runt som gjorde att den inte alls var god faktiskt. Inte jättebra, jag kommer ge den här faktiskt en 1 av 10. Sour Patch Kids Extreme Sour. Nej, men jag går för orange. Det brukar alltid vara typ så här. Apelsin eller något, så den känns bra. Det här är extreme sour också. Den här var inte ens sur. Va? De här var inte supersura, det var inte extreme. De var faktiskt goda. Ingenting dåligt att säga om de här, de var inte jättesura liksom. De var mer söta än sura, skulle jag säga. Hade de varit surare, då hade de nog fått kanske 7-8 av 10. Men nu gör vi 6 av 10. Warheads, samma sak som den. Och de här var ju svinsura också. Det betyder att den här också kommer vara jättesur. Warheads, samma som godisen innan. Sour apple. Let's try. Tänk om den här är svinsur så jag typ dör. Ja, den luktar surt. Det gör den. Skål. Den här var god. Jag älskar ju lite sura drickor. Men den var absolut inte sur så. Men smakar surt grönt äpple. Hade man haft is på det här hade det varit. Woho! Det är favoritdrickan hittills idag. 9 av 10. Hade smakat lite mer äpple hade den varit 10 av 10. Så 9 av 10. Sist och absolut inte minst. Vi ska testa Takis, eller hur fan man uttalar det. Nacho Explosion. Och det är hot. Så den är 4 av 5 stark. Och det är samma som den lilla påsen innan som vi testade, bara att den här är mindre stark. Det ser ut som att det är en jalapeno-smak, för att det är jalapeno här. Så det kanske är det. Men det står faktiskt inte vad det är för smak. Det står bara nacho. Men vi testar. Doritos. Alltså verkligen. De var starka, men de var supergoda. De här kommer jag nog sitta och snacksa på faktiskt. 7 av 10. Nu tänker jag att jag kommer lägga upp allting här från sämst till bäst. 1 av 10 är då dessa 4. Jag lagt dem i rangordning också, vilka som är sämst till bäst. Men alla här fick 1 av 10. Så sämst var lilla jordgubbs Twinkin här. Och den bästa av 1 av 10 var Dr. Pepper. Då har vi Razzles 2 av 10. Den enda 2 av 10. 3 av 10 så ställer jag i ordning också. Så då är det först de här kanelbullegrejerna. Whoppers, blåbärfantan och sen Melon Mountain Dew. Här är ordningen på treorna. Från sämst till bäst. Då har vi 2 äppelgrejer på 4 av 10 då. Sjukt att den här ändå fick 4 av 10. Men smaken var faktiskt väldigt god. Det är bara att konsistensen inte var nice. Lägger jag dem i ordning. Då har vi 6 av 10 här då. Så då har vi Takis, eller hur man uttalar det. De som var jättestarka som smakar lime. Warheads, Sour Patch och sen har vi Reese's här då. På 7 av 10 så har vi den här lilla Twinkie, tårta och chokladgrejen. Milk Duds, Takis, Nacho Explosion och Pringles Taco. På 9 av 10 då. Så de här tror jag var jättenöjda med. Peach, suräpple och sen kommer de här. För de här var faktiskt väldigt goda. De hade jag kunnat köpa igen. Godaste godiset av allting och godaste drickan av allting. Den här hade behövt is för att nå nivån där. Yes, men tack för att ni har tittat. Gilla, kommentera och prenumerera på min YouTube-kanal. Så ses vi i nästa video. Ta hand om er. Puss i nuss!